När jag var 4,5 år och mina föräldrar var 25 så lyckades vi fly från Polen. Och vi landade på Arlanda 1985. Men inget av det här minns jag. Jag växte upp hos mamma. Varannan helg var jag hos pappa. När helgen tar slut, och jag minns det här så tydligt. Pappa plingar på och mamma öppnar dörren. Jag vänder mig om för att krama pappa hej då, men då är han borta. Så gjorde han alltid. Det gjorde mamma också. I slutet av den här filmen så är det tanken att ni ska mötas. Ja, ja, men det, alltså jag har inte några problem med det, absolut inte. Det är bara det att det inte finns behov. Okej, alltså man ska spela in oss tillsammans eller? Ja, nej. Vi börjar ta en fika någonstans liksom. Ja. Det, vi får se den dagen, om man känner så. Ja.